Kill confirmed. Roligt. Alltså, i min värld har man ju en polare över sig som täcker.
Äsch! Hur, jaha. Snyggt, Larsson. Bara glid in, glid ut. Det är roligt när man skjuter någon i huvudet och får det sist. Det tycker jag är skoj. Jag är inte bitter alls.
Nej, det är den. Skitvapen. Inte min grej. Så säger vi. Någonting jag behövde aim down sight. No stock. Du var med en lurig liten rackare. Jag stod på dörren. Men vad überbusigt. Ja, det var värt att dö för. Men den första tar jag med ett skott. Den andra är halva avståndet.
sjukt illa om de här halvmeters sniper. Hagelgevär. Thank you.
som kunde gått bättre. Högsta snitthöjden, den är festlig tycker jag. En till sån, sen har jag låst upp alla dem. Det är bra. Okej. Den är det vi ska ha. Men wow!
snackas. Får vi återkomma.